Jag vill ha en öl till. Jag vill ha en öl till. Jag vill ha en öl till. Han behövde pengarna. Han behövde pengarna. Han behövde pengarna. Det ser väldigt dyrt ut. Det ser väldigt dyrt ut. Det ser väldigt dyrt ut. Jag gissade rätt. Jag gissade rätt. Jag gissade rätt. Temperaturen sjunker. Temperaturen sjunker. Temperaturen sjunker. Jag är inte alltid sen. Jag är inte alltid sen. Jag är inte alltid sen. Vi har ett problem. Vi har ett problem. Vi har ett problem. Förstår du varför? Förstår du varför? Förstår du varför?
Ja, somnade. Ja, somnade. Ja, somnade. Tom är sprudlande. Tom är sprudlande. Tom är sprudlande. Tom lämnade in ett klagomål. Tom lämnade in ett klagomål. Tom lämnade in ett klagomål. Är det en peruk? Är det en peruk? Är det en peruk? Jag är inte glömsk. Jag är inte glömsk. Jag är inte glömsk. Jag badar varje dag. Jag badar varje dag. Jag badar varje dag. De vann många tävlingar. De vann många tävlingar. De vann många tävlingar. Jag trivs har. Jag trivs har. Jag trivs har.
sätt på hatten. Sätt på hatten. Sätt på hatten. Vem? Var? Har? Vem? Var? Har? Vem? Var? Har? Tom brast ut i skratt. Tom brast ut i skratt. Tom brast ut i skratt. Jag älskar katter också. Jag älskar katter också. Jag älskar katter också. Du är som en familj. Du är som en familj. Du är som en familj. Du var i fara. Du var i fara. Du var i fara. Tom värmde mjölken. Tom värmde mjölken. Tom värmde mjölken. Jag hittade henne snäll. Jag hittade henne snäll. Jag hittade henne snäll.
Fråga någon annan. Fråga någon annan. Fråga någon annan. Tom var indiskret. Tom var indiskret. Tom var indiskret. De är stolta över mig. De är stolta över mig. De är stolta över mig. Är den för stor? Är den för stor? Är den för stor? Var är presidenten? Var är presidenten? Var är presidenten? De har få böcker. De har få böcker. De har få böcker. Tom höll inte med. Tom höll inte med. Tom höll inte med. Tom valde klokt. Tom valde klokt. Tom valde klokt.
Detta är omöjligt. Detta är omöjligt. Detta är omöjligt. Jag känner till Boston. Jag känner till Boston. Jag känner till Boston. Hon är inte en lögnare. Hon är inte en lögnare. Hon är inte en lögnare. Det har är gåvor. Det har är gåvor. Det har är gåvor. Tom borde ha vetat. Tom borde ha vetat. Tom borde ha vetat. Hon pratar snabbt. Hon pratar snabbt. Hon pratar snabbt. Det har är inte bra. Det har är inte bra. Det har är inte bra. Vi måste skynda oss. Vi måste skynda oss. Vi måste skynda oss.
Tom. Lyssnade. Bara. Tom. Lyssnade. Bara. Tom. Lyssnade. Bara. Har hon sovit gott? Har hon sovit gott? Har hon sovit gott? Dansarna är utmattade. Dansarna är utmattade. Dansarna är utmattade. Är jultomten på riktigt? Är jultomten på riktigt? Är jultomten på riktigt? Tom var intresserad. Tom var intresserad. Tom var intresserad. Tack gode Gud att ingen dog. Tack gode Gud att ingen dog. Tack gode Gud att ingen dog. Tom läser sällan tidningar. Tom läser sällan tidningar. Tom läser sällan tidningar. Tom simmar väldigt fort. Tom simmar väldigt fort.
Pum, simmar, väldigt, fort. Vi menar allvar. Vi menar allvar. Vi menar allvar. Det var ett vittne. Det var ett vittne. Det var ett vittne. Tom är desperat. Tom är desperat. Tom är desperat. Jag känner mig trött. Jag känner mig trött. Jag känner mig trött. Tom är offensiv. Tom är offensiv. Tom är offensiv. Jag gillar äpplen. Jag gillar äpplen. Jag gillar äpplen. Han jagade tjuven. Han jagade tjuven. Han jagade tjuven. Det är ganska unikt. Det är ganska unikt.
Det är ganska unikt. Tom ser fast. Tom ser fast. Tom ser fast. Jag behöver ingenting. Jag behöver ingenting. Jag behöver ingenting. Vad har du för bråttom, Tom? Vad har du för bråttom, Tom? Vad har du för bråttom, Tom? De är riktigt fula. De är riktigt fula. De är riktigt fula.